Det vi vill idag är att ni på ett lugnt och metodiskt sätt ska lära er att göra ett målbyte på ett schysst sätt så att det är ordning och reda, inte kaos. Jag heter Anna Leon. Jag är 11 år och jag är bollkalle på Stockholm Open. Ja, hej, jag heter Jakob Salemyr och jag är 14 år gammal. Jag är bollkalle här på Stockholm Open. Nu är det snart dags. Ni ska gå in på centerkorten. Vad är känslan? Det är lite nervöst, men jag har gjort det ganska många gånger så det är inte så farligt. Är det någon skillnad då att vara bollkajsa och bollkalle på centerkorten eller en sidobana? Nej. Vad tänker man på precis innan man ska gå ut? Jag vet inte. Man tänker inte så mycket. Att du ska göra en bra match kanske? Ja. Är det så? Det känns att man går ut för match? Ja, det är inte riktigt samma sak, men man ska tänka lite på att man ska göra sitt bästa. Typ. Vad var det? Fokusera. Vad var det sista tränaren sa till er? Eller er ledare? Vad skulle ni tänka på speciellt idag? Bollbyte. Vad är viktigt där? Att man ska vara snabb. Och du då? Ja, man ska, vad var det du sa? Man skulle inte, vi ska inte stressa i bollbytet. Vi ska ta det lugnt och hålla koll på alla bollar. Hur tyckte ni det gick? Bara bra. Bollbytet, första bollbytet. Andra bollbytet i första matchen gick otroligt bra. Ja. Mm. Vad klockade du? Var på ungefär 35 tror jag. Nej, det var 26 sa den här killen. Nej, 25 eller 26 eller 36. Ja, första bollbytet var 40 drygt. Och vilken var 40?